jobbar med två stycken ackord. A-moll. Pekfinger, långfinger och ringfinger. E-moll. Då lyfter du pekfingret. Använder samma fingrar här, men flyttar upp ett steg. Rytmen du spelar är spel, spel, paus, paus, spel, spel, paus, paus. För att gitarren ska vara helt tyst så behöver du dämpa med din hand på strängarna så här. Du hinner med att göra två såna här spel, spel, paus, paus figurer på en takt. Då blir det alltså 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Och byt till E-moll. 2, 3, 4. 1, 2. Och tillbaka nu. 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3. Och byt nu. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Och byt tillbaka.